Tja! Adam Grahn ifrån Royal Republic här. Nu sjösätter vi äntligen våran alldeles egen musiktävling Royal Rock Off, där vi ger er chansen att få vara förband till ett av, i vårt tycke, världens bästa band, Royal Republic, här i Brinova Arena i Karlskrona den 16 december. Anmäl er genom att skicka in en låt och en live-video via royalhomecoming.se. Royal Republic kommer sen att ta fram tre finalister. Publiken väljer sedan sin favorit som vinner tävlingen och delar scenen med Royal Republic i Brinova Arena på Royal Homecoming den 16 december. Det kommer bli skitpall. Ni borde vara med, ta chansen. Vi längtar efter att få höra era bidrag. Peace!